Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Som ni ser har jag smink på mig och det jag har testat idag är Indie Beautys nya smink. Indie Beauty är ett veganskt svenskt märke som är djurens rätt certifierade, som Therese Lindgren är creator behind. Och för er som inte vet vem Therese Lindgren är, då tänker jag, har ni levt under en sten de sista 4 åren, undrar jag då. Hur som helst så har jag varit jättetaggad på att köpa dessa. Jag beställde dessa i torsdags. Idag när jag spelar in det här så är det måndag. Jag hade hoppats att grejerna kommer redan på fredag, men tyvärr så fick jag vänta till efter helgen. Jag har testat massa grejer. Till en början så har jag testat primer ifrån det. Det är deras moisturizing primer med SPF. Jag har också testat deras puder som har varit mycket diskussioner om under helgen. Jag har försökt hålla mig borta, men vad ska vi säga? Setting powder 3 gram, 199 kronor. Dude, det är det dyraste puder grammässigt som jag äger. Jag har också Indie Beautys bronzer. Det här är deras bronzer i bronzing sculpting powder i Danisa. Jag har också deras Make Me Blush Rouge. Jag kan inte säga det någonsin. Jag vill alltid säga Rogue. Men det är ju givetvis rouge i färgen jasmin eller jasmin. Sedan är det deras Ready Set Glow Highlighter i färgen Selina. Sedan har jag också plockat upp deras Eyeshadow Palette i färgen Lea. Jag har också ett Liquid Lipstick i färgen Edlira. Och ett läppglans i färgen Agnes. Jag kommer testa alla dessa produkter idag. De hade också ett bullet läppstift, alltså ett vanligt traditionellt läppstift, men jag valde att inte köpa det för att i den här videon så kan inte jag testa alla läppprodukterna ändå, utan jag valde liquid lipstick och läppglans som ni kommer få se sist i videon. Sedan vill jag också säga det att alla de här har fler färger och så har jag köpt en färg utav varje grej. Det enda som jag inte köpte med flit var mascarorna, och det var helt enkelt för att de fanns inte på hemsidan när jag skulle klicka hem dem. Om de hann att ta slut eller om de helt enkelt inte hade tillräckligt på hemsidan, att det inte var rätt eller någonting, det vet jag inte. Men de fanns i alla fall inte där. Oavsett så ska jag göra den här looken när jag testar alla Indie Beautys grejer. Jag är makeupartist, jag testar väldigt mycket smink. Vi testar väldigt mycket smink på den här kanalen och när jag livear och när jag donar. Så att jag hoppas oavsett att du vill stanna kvar här på min kanal. Glöm inte bort att prenumerera om du gillar vad jag gör här på YouTube. Men nu tjatar vi inte mer om det. Nu hoppar vi in i videon. Sista side note. Alla produkter kostar mellan 129 och 199, och jag tror inte jag sa priser en enda gång på hela den här videon för att jag glömmer alltid, men alla produkter finns på apotekethjärtat.se, så det är bara att springa och kolla priserna. Men nu hoppar vi in. Så, då har jag zoomat in er lite grann. Vi ska börja med primer, men innan vi gör det så vill jag bara säga att det fanns som sagt 2 stycken primers. En återfuktande och en mer pore minimizing. Alltså som ska gömma porer och sånt. Jag har inte det problemet, jag är en torr hudtyp. Så att jag gillar att använda en återfuktande primer. Och jag gillar verkligen att denna har SPF 30. Nu ska vi se, jag tog fram min lilla sån här cheat för att se vad saker kostade. Och jag hade en 12% rabattcheck. Så den här kostade då 149, kan det vara så? 150 spänn typ. Ja, alla priser jag säger är ungefär, för att det står rabatterade priser på min order. Superfin förpackning, jag gillar det mycket. Jag gillar också verkligen, den är plomberad, det är inga konstigheter. Jag har hört att hon har fått en liten känga för att det bara är 30 ml, men 30 ml är standard och jag tycker att det är en bra förpackning, bra pris, och nu hoppas vi bara att produkten är bra. Så jag kommer alltså börja att applicera primer över hela mitt ansikte. Första intrycket på primern är, den sjunker in lätt i huden. Jag tycker att det känns som att man känner SPF:en. Med andra ord, jag tror att den kommer ta lite tid att sjunka in. Jag ska också ge den tiden. Jag gillar verkligen att det är SPF i. SPF är så himla viktigt. Och om ni har missat det så har jag nyligen gjort en hudvård för nybörjare. Där pratar jag mycket om varför SPF är väldigt viktigt. Men den känns väldigt bra på huden. Den känns lite kletig, vilket är bra tycker jag när det är en primer. För att det ska ju göra att sminket suger åt sig och sitter riktigt bra. Den känns bra. Den luktar lite, och ärligt talat så tycker jag att den luktar lite SPF. Det luktar inte parfym eller någonting tillsatt, utan jag tror att det är SPF:en som har lämnat en liten doftgrej. Så primer, bara första intryck. Det här är den produkten som jag kommer säga minst om idag. Och den här får jag återkomma till. Och jag ska till Paris i helgen som kommer. Och då tänkte jag slänga ner den här. Jag tänker att jag testar den här veckan och slänger ner den. Så kanske vi kan göra en get ready with me nästa vecka när jag kommer hem ifrån Paris. Hur som helst så känns den väldigt skön, väldigt bra. Så primer, så mycket som man kan säga om en primer vid första försöket är mycket bra. Efter
eftersom Indiebeauty inte har släppt foundations eller concealer så kommer jag gå att sätta på, och inga brynprodukter heller. Jag kommer gå att sätta på bryn, foundation, concealer. Jag kommer inte sätta det då, för givetvis ska vi använda pudret. Och när jag kommer gjort det så kör vi vidare. Och ni kommer bara se det snabbt. Och sen vill jag bara säga det att jag kommer sitta nu en liten stund i typ, jag ger den kanske 5 minuter och sjunka in i huden. För att jag vill bara se om den ligger lite uppe på huden, vilket inte behöver vara ett problem, men med vissa foundation kan det vara det. Så jag låter den sjunka in lite och se om det känns bra. Men den känns väldigt bra, väldigt återfuktande hittills. Så jag går och lappar på det och sen går vi vidare. Så, nu har jag satt på min bas och min concealer. Och jag har lite mer att säga om primer. Men först vill jag bara berätta vad jag har använt. Jag har använt Full Cover ifrån Revolution Pro. För att jag vet att Tetsy Petsy herself likes this. Och sedan har jag använt Revolution's Super Size Conceal och Define. Det är två basprodukter som jag använder väldigt ofta. Som jag vet hur de funkar över de flesta andra produkter liksom. Jag har gått igenom flera utav varje utav det. Det jag kan säga är att primer sjönk in lite mer. Det tog lite tid, jag väntade kanske 5 minuter. Och då tyckte jag att den hade sjunkit in mycket bättre. Och jag tycker också att den la sig, alltså foundationen och allting la sig väldigt väldigt fint på liksom hela ansiktet. Ni får också strunta i ögonlocken, för det tar vi när vi kommer till ögonskuggan sen. Super super fin under de här två basprodukterna vill jag bara säga. Och till mina bryn använder jag Anastasias Granite på mig. Så, nu ska vi alltså se, nu ska vi komma då till snackisen. För det första, det här är det minsta, och då menar jag det minsta translucent, alltså setting powder som jag äger. Jag har, om ni har tittat mina kollektionsvideor, så vet ni att jag har lådor med lådor utav olika puder. Och det här är det minsta pudret, 3 gram. Jag har inget löst puder i hela min kollektion som är så här litet, alltså i storleksmässigt. Och Therese sa tydligt i sin video att hennes största grej med Indiebeauty är att hon vill att det ska vara lättillgängligt med bra veganska produkter. Och jag köper det. Men hon ville också att de skulle vara billigast. Jag räknade igenom lite snabbt innan den här videon, liksom mina puder överlag. Alltså en poppis är ju typ Laura Mercier's Translucent Powder. Det är 30 gram eller 29 eller 28. Men alltså det är runt 30 gram. Kostar 415, det är alltså 2 såna här. Strax över 2 såna här. Och det blir 6 gram. Där är det 30 gram. Och det här är dyrare än min Dior löspuder. Det här är dyrare än min Chanel puder. Det här är dyrare än alla puder som jag har i lådan. Det här är bortom, alltså det finns ingen förklaring på det här som jag köper. Så är det någonting på rakaren från start som jag tycker att ni ska bara inte ens bry er om att prova, så är det det här. Hade jag tittat på det innan jag beställde torsdags så hade jag hoppat över det här. Det är ingenting jag rekommenderar. Hur bra ett puder är, 199 spänn för 3 gram. Det, alltså för en normal användare utav puder, du är inte jätteoljig, du är normal, du pudrar lite under ögonen, lite i T-zonen och sen går du till jobbet 5 dagar i veckan. Det är det du sminkar dig. Den här kommer att sluta om en månad. Inte ens en månad. Sedan bländar jag ut med min SAM som jag precis applicerat min foundation med. Sedan kommer jag applicera själva pudret med en contour brush från Real Techniques. Den är fluffig och liten och passar bra under ögonen. Jag kommer sätta under ögonen, på näsan, hakan och lite kanske i pannan. Och som sagt, jag vet att det ser roligt ut på mina ögonlock, men det kommer snart att inte vara roligt längre. Så nu kör vi! Det behövs ganska lite produkt, det är positivt. Men det flyger också upp väldigt mycket produkter man använder det. Jag satt i halsen vid några tillfällen. Och sådär. Men det känns verkligen som ett HD-puder. Och jag personligen som makeup-artist använder HD-puder och setting powder på 2 helt olika sätt. Så det är lite frågan om det här kommer blixtra till på bild. Då tycker jag det är elakt att skriva bara setting powder om jag ska vara ärlig. Men jag sätter resten av ansiktet och så ska vi se. Jag ska också säga det att jag satte lite med pudret bara med en stor fluffig borste i min, vad ska man säga, runt ansiktet. För att jag vill att bronsen och liknande ska få en ärlig chans när det kommer till alltså att blända fint uppe på huden. Det här är ett väldigt fint puder. Alltså det är väldigt väldigt lent, jag ser väldigt väldigt smooth ut, det ser väldigt photoshoppat ut. Och det gör HD-puder, vilket får mig att tro att det kan vara det. Och om ni vill veta vad HD-puder och sådär är, gå och googla lite snabbt. För att jag har inte tid att sitta och prata för mycket, det är lite för mycket produkter. Men känns väldigt väldigt bra. Men med det sagt så tycker jag att det är ett väldigt bra puder. Jag känner mig inte speciellt fnasig eller torr. Jag ser inte torr ut, jag känner mig inte torr eller stram. Så att pudret i sig är jättebra. Men inte för alla pengar i världen alltså. Jag kommer använda det. Jag kommer använda slut på det säkerligen. Men alltså,
priset in debut. Jag vet faktiskt inte riktigt vad ni tänkte där. Och vi vet allihopa med smink att den stora produktionskostnaden med en sminkprodukt är förpackning och marknadsföring och allt annat som är runt, inte själva pudret i burken. Och därför tycker jag att det är inga konstigheter. Du kan ju öka till 10 gram som är ganska standard för NYX eller någonting annat som finns lite billigare liksom. Så ja, det är mina åsikter om pudret. Jag hoppas att ni blev något klokare. Men nu tycker jag att vi går vidare till resten utav ansiktet. Det här är alltså bronzerfärgen som jag valde. Och det här är, nu ska vi se, Danisa. Och jag tycker att färgen är fin. Den ser dock ganska oliv ut. Eller lite, nästan lite grön i undertonen. Och det behöver inte vara dumt. Jag tror bara att det kanske inte blir perfekt för mig. Det här är också ett bronzing slash sculpting puder. Så att en del kanske bara kan använda de här som sculpting. Andra för att värma upp ansiktet beroende på vad för underton. Och jag hade återigen ingen möjlighet att välja färg efter vad jag ville vara. Men alltså den här känns ändå... Den känns okej, den är i alla fall inte för varm. Så det blir kanonbra tror jag. Och jag kommer att applicera den med en av mina absoluta favoritborstar. Och det är Smashbox Sheer Powder. Det är avskavt. Sheer Powder heter den och den är kanonbra. Så jag kommer att applicera den runt mitt ansikte. För att ge lite värme och lite definition. Jag kommer inte contoura utan det här är vad jag kallar brontour. Alltså jag kör alltid ett med samma produkt. Väldigt pigmenterad. Första intrycket på bronsen är kanonfin färg på mig. Superfin formula. Något pudrig, men det är inget problem tycker jag. Pudrig menar inte att det slår upp massa, men den är väldigt mjuk. Den är väldigt pigmenterad på ett bra sätt. Den bländar fint, det är liksom inga hårda kanter eller liksom så. Och det här var verkligen en kanonfärg för mig att både contoura slash bronzer med. Är du väldigt, väldigt varm så är inte den här bra. Jag har den i neutral underton, så att jag tycker att den här funkar bra. Superfin verkligen. Super, super, super beautiful. Den här gillade jag supermycket, det här är det bästa hittills. Och då har jag ändå gillat både pudret och primern innan, men I like it. Och det hade inga som helst problem att blända väldigt fint tycker jag. Nästa steg vi ska gå in med är rouge. Den färgen som jag har valt är den här. Och det är färgen jasmin. Alltså jasmin eller jasmin eller vad man nu vill kalla det. Jag kommer applicera den med en Linda Hallberg 310. Det är deras ganska stora fluffiga. Den här ser ut som en ganska pigmenterad mauve. Alltså typ en kall mörkrosa kanske man kan säga. Ser väldigt väldigt fin ut. Den ser inte lika pigmenterad ut som bronsen, vilket är bra. Så att man slipper bli clownface. Men det ska bli väldigt intressant att se hur den här färgen ser ut på mig. Superfint rouge även här. Pigmenterat men inte överdrivet. Väldigt väldigt lätt att jobba med. Kan tänka mig att det här är en ganska lik formula som bronsen. Bara med annan färg liksom. Så ja. Inte riktigt lika lättbländad dock som bronsen tycker jag. Och jag vet inte om det är för att man gör det på ett lite större område så man har tid att buffa ut det lite mer. Men den sitter lite där jag sätter ner borsten först. Däremot så ger den en väldigt, väldigt fin, alltså... Den ger en väldigt fin rouge på mig helt enkelt. Jag ser väldigt fräsch ut liksom. Så att jag gillar den. Så den får också godkänt. Den där skulle jag kunna tänka mig att rekommendera till er, verkligen. Så båda de får också superbra betyg. Amazing. Sedan kommer vi då till det steget som jag tror att flest kanske är mest intresserade utav. Jag vet att jag var mest taggad. De är lite svåra att få upp de här. Om man har naglar så kommer man ha problem att få upp förpackningarna. Det här är i alla fall highlighten. Jag valde bara på känn Celina. Och det finns två färger på den här också som vi pratat om tidigare. Jag gillar verkligen det här lilla hjärtat de har stampat in. Jag tycker det är jättesött. Det känns som att den här färgen skulle kunna funka bra på mig. Jag hoppas det. Lite rädd att den kommer vara för mörk. Jag applicerar alltid mer eller mindre min highlighter med Linda Hallberg 306. Det är min favo. Så jag tänker att vi ska se om den här både går att göra den mer wearable. Eller riktigt, riktigt blinding som jag tycker om. Petsy Petsy, you coming through. Alltså, amazing. Det här är väldigt lite produkt med en ganska kompakt borste. Det spelar stor roll vilken borste ni applicerar med. Bländar superfint. Färgen är superfin på mig. I love it. Vi ska se om vi kan bygga upp den till någonting riktigt intens. Om vi kan. Den här gillar jag verkligen. Och det här är inte med någon blött borste eller någon fix plus på, ingenting. Den är en halv nyans för ljus för mig. Eller för mörk för mig, förlåt. Om en månad så kommer den vara perfekt.
Så är du the fairest of the fair, så kommer den vara för mörk. Jag vet inte om det här var den mörka eller den ljusa, men wow, vilket glow, amazing. Jag placerar hela ansiktet, så får vi se hur det känns, hela ansiktet, men ni fattar. Åh, nu känner jag mig med mig själv igen, nu när jag har så mycket highlighter på. Det här var det bästa, tror jag, hittills. Den här och bronsen är det som jag gillar absolut mest hittills. Jag tycker det är superfin formula, väldigt mjuk, väldigt lätt att jobba med. Går obviously att göra väldigt, väldigt blinding, samtidigt som jag tror att om man föredrar något lite mer, vad ska man säga, lite mer naturligt eller lite mer nedtonat, så går det också att få till, tycker jag. Så den där kändes kanonbra, mycket bra, tetsi petsi. Mycket bra. Inför nästa steg, som är ögonskugga och den här lilla koden, så har jag primat mina ögonlock. Och det har jag idag gjort med Urban Decay's Eyeshadow Primer Potion i färgen Eden. Och det här är en standard primer som jag tror att många tycker om. Jag har inte använt den på så jättelänge, men de sista 2 veckorna typ så har jag använt den en hel del. Så jag tänker att jag gör det även idag. Jag har inte satt den, men inte ett speciellt tjockt lager, så den har typ torkat ner lite grann. Vi ska gå in med den här ögonskuggspaletten idag då. Nu ska vi se här om jag får upp den igen. Det är 3 stycken matta och 1 skimmer. Och jag tänker att vi ska använda alla ihop. Det första som jag tänker göra är att ta en 304 från Linda Hallberg och ta den mörkaste skuggan och packa den längst ut på locket. Och det är någonting som vissa människor börjar med det ljusaste, andra med det mörkaste. Jag gör olika. Så jag plockar upp, slår av lite och sedan packar jag på det längst ut. Den mörkaste skuggan, väldigt varm, väldigt fin. Inte supermörk. I en quad så här, så hade det här, om jag hade gjort min perfekta quad, varit nästan min mellanfärg. Den är alltså inte supermörk, men den är väldigt, väldigt pigmenterad, väldigt lätt att lägga dit på locket. Och jag tror inga konstigheter. Jag svarlar bara av min pensel lite grann, sedan går jag in med nästa nyansskillnad, alltså den som är lite ljusare. Samma borste, slår av och bländar i den upp till så att det blir en fin liksom nyansering eller gradient. Och sen längst upp tar jag en fluffig borste. Det här är Zoeva 221 och den allra ljusaste. Och den lägger jag under mitt brynben och under ögatbrynet liksom och bländar in i de andra 2 skuggorna. Alla 3 matta skuggor är väldigt pigmenterade, ganska enkla att jobba med. Inga superskuggor, men de är inte heller superdyra. Däremot så vet inte jag om ni tänker på det, men eftersom det inte är mörkt nog längst ner, så blir det väldigt lite skillnad. Alltså det är helt enkelt så att den mörkaste skuggan, tycker jag personligen, inte är mörk nog för att kunna liksom ta nytta av alla 3 skuggorna, om ni förstår. Det blir liksom mer en ganska fjantig fade, vilket jag tycker det kanske är okej, men som jag ändå tycker är ganska fjantig. På den här fluffiga borsten tar jag lite av den bruna nu och bländar en stund till. Ska se om vi kan djupa upp det här lite till. Som sagt, i det här steget här nu då, så hade jag gärna haft den mörkaste och sen den ännu mörkare längst ner, men vi tar vad vi får här. Det är ungefär vad jag känner att jag kan göra med de matta utan att det blir sämre, eller vad man säger. Jag kommer göra det andra ögat bara, och sedan kommer jag att använda concealer för att skära ut inre delen som ett half cut crease, och sedan ska vi testa skimmerskuggan. Okej, nu har jag hållit på en stund, ska ni veta. Jag har lite mer åsikter om de matta skuggorna. Jag tycker inte om den mörkaste, av den anledningen att den går inte att bygga upp så mycket och den är inte mörk nog. Det är bara en personlig preferens, tycker jag. Tror jag i alla fall. De jobbar väldigt fint, det var inga konstigheter att blända dem. Superfint helt enkelt. Jag har bara tagit concealer nu med en platt borste och skärt ut med concealer då där jag vill att det skimriga ska vara. Och nu kommer jag ta en ny, helt ren borste. Någonting säger mig, och jag har inte ens rört den än, att den här kommer inte plocka upp med borste, utan jag kommer behöva ta fingret. Men vi får se, det bara känns så. Men oavsett så tycker jag att ögonlucken är väldigt fin, de bruna skuggorna är väldigt fina. Men nu tar vi alltså den skimriga skuggan, okej, jag ljög nog. Det här känns jättebra med borste. Jag jobbar in det borsten lite och slår av lite grann. Och sen lägger jag på samma yta som jag har använt concealer. Oh, it's beautiful! Lite fallout, det är lunch, det plockar vi bort. Superfint, om man har en mörk hudtyp, eller hudtyp, alltså en hudton, då rekommenderar jag verkligen att använda det här som highlighter. Det här skulle bli the most beautiful chocolate highlighter, alltså. Beautiful!
Alltså wow vad fin, det här är en av de krämigaste, mest juicy ögonskuggor, skimriga alltså, som jag någonsin har varit med om faktiskt. Sjukt fin, det gjorde de bra. Och där måste jag säga att det spelar ingen roll hur den mörkaste inte var mörk nog. Den här kommer jag använda igen och igen och igen och antagligen några gånger till efter det. Tycker super mycket, jag tycker looken är superfin, enkelt, det går fort. Väldigt väldigt bra vardagskod liksom. I love it. Jag kommer lägga lite av de bruna skuggorna under ögonen. Sedan kommer jag att sätta på ett par lösögonfransar för att jag lever det livet. Och sen går vi vidare till lips. Så, nu känner jag mig hemma igen när jag har satt på mig lite fransar. Och de här är från Lia Hanna Lashes som är mina favoriter. Men som sagt, ögonskuggspaletten tycker jag är jättefin. Det skimriga är så himla fint. Jag önskar nästan att jag hade köpt en kalla nu, för att jag är väldigt inne på det just nu. Men det här är ju väldigt fint och jag tror att väldigt många människor skulle tycka om den där ögonskuggspaletten. Men nu ska vi till läppprodukterna. Jag har alltså både ett matt liquid lipstick och ett gloss. Och jag tänker applicera båda. Och jag tänker börja givetvis med det matta liquid lipsticket. Jag är lite chockad att de släppte sånt där. Therese Lindgren har sagt vid flera tillfällen att hon inte gillar direkt liquid lipstick för att det är inte bekvämt och sådär. Och jag håller helt med. Så jag förväntar mig att de här inte ska vara super uttorkade utan härliga på läpparna. Så vi applicerar helt enkelt, och det här är alltså Indie Beauty's Kiss and Tell Matte Liquid Lipstick i färgen Edlira. Okej. Luktar väldigt väldigt gott, nästan lite kaffe eller sött kaffe. Väldigt väldigt pigmenterad, väldigt mycket produkt på wanden, alltså på själva applikatorn. Så man behöver inte doppa flera gånger, det räckte med en halv sida på applikatorn. Än så länge känns det väldigt bra, men jag bryter i 2 minuter säger vi att vi ger det. Och sen så visar jag hur det ser ut när jag har torkat ner lite. Nu. Okej, det gick 3 minuter för att jag gick och kollade till hunden och lite så. Det känns som ett standard liquid lipstick, det känns väldigt bra. Inte speciellt, inte kladdigt, det har liksom torkat ner helt. Lite transfer, oj vänta, ser ni? Lite transfer när jag pussar på munnen, eller pussar på handen. Fint, det har torkat ner lite mörkare än vad den kommer i tuben. Men väldigt väldigt fin färg, den här kommer jag använda jättemycket. Men jag vill också testa med ett gloss uppe på, och det påverkar ju givetvis liquid lipsticket. Men jag kan inte låta bli, och den här är i färgen Agnes. Och den här ser så fin ut. Och för er som vill se färgen på själva Agnes, så ser det ut som en varm rosa, väldigt, väldigt lite färg, vilket jag gillar, jag har gärna någonting under så här. Superfint, och jag vill också säga att färgen och sådär, det påverkar ju lite vad man har under givetvis, eller lite, mycket. Läppglanset känns bra, inte tjockt. Luktade det någonting? Lite såhär småsött också, inget överdrivet, det tycker jag är bra. Men det känns inte kladdigt, det känns inte klumpigt, eller du vet när man öppnar munnen så stringar det, du vet, såhär, så att det syns. Det har inte lagt sig direkt, du vet, i fula linjer och allting. Så det får ett jättebra för att vara ett läppglans. Så, där har vi det alltså. Det här är första intryck på Indie Beauty smink. Och jag måste säga att jag är väldigt positivt överraskad för alla grejerna. Jag kommer använda allting igen. Jag kommer med stor sannolikhet plocka ner mängder av detta. Om inte allt. Nu när jag åker till Paris, så då kommer ni få se det lite mer i action. För att jag kommer vlogga därifrån. Ja, vad ska jag säga? Jag tycker jättebra om det. Primer känns fortfarande bra. Den har inte irriterat. Eller, alltså det sticks inte i huden. Och den har inte påverkat min foundation vad jag kan märka något märkvärdigt. Pudret har vi pratat om. Not okay dude, not okay. Alla tre brasprodukterna tyckte jättemycket om. Den här highlighten är så himla fin. Ögonskuggan också super super fin givetvis. Och ja, jag har inte så jättemycket mer att säga till om. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan ni går. Och sen syns vi förhoppningsvis i min nästa video. Hejdå!